Hej Thomas. Hej. Välkommen till Mediatorget. Tack. Vill du berätta lite om dig själv? Tack. Jag heter Thomas Martinsson och är sedan årsskiftet kommunalråd med ansvar för funktionshinderfrågor och en del andra frågeområden också. Och jag är född och uppvuxen i Göteborg, i Frölunda, och bor vid Järntorget. Har en familj med fru och en dotter på lite drygt 5 år. Jag har jobbat med politik sedan 2003 kan man säga. Men från årsskiftet har jag jobbat som kommunalråd. Varför är du med i Miljöpartiet? Ja, jag har alltid varit politiskt intresserad. Men när jag började fundera på om jag skulle gå med i något parti och jobba partipolitiskt med frågorna, så tittade jag på vilka partier som stod närmast mina åsikter och det som jag själv kände allra mest för. Och då var det Miljöpartiet som jag tyckte låg närmast, och jag läste partiprogram och sådär och jämförde. Så sen så 97 gick jag med i Miljöpartiet, för jag tycker att de framförallt arbetar bäst med miljö- och hållbarhetsfrågorna, så frågor som gör att vi kan överleva både idag och i framtiden på vårt jordklot. Har du alltid varit med i Miljöpartiet? Ja, jag har inte varit med sen jag föddes. Jag har varit med sen 97, men jag har inte varit med i ett annat parti innan eller så. Utan det enda partiet jag varit med har varit Miljöpartiet. Sen första gången när jag röstade och sådär, så mitt allra första val så röstade jag inte på Miljöpartiet. Men de därefter röstade på Miljöpartiet. Men jag har inte varit med i något annat. Nej, okej. 2010 skulle hela Sverige blivit tillgängligt för alla. Hur har hela samhället blivit tillgängligt för alla nu 2011? Nej, det är inte så att vi framhäver att ha ett helt tillgängligt samhälle. Utan senast 2010 så skulle ju enkelt avhjälpta hinder vara färdiga och hanterade. Och det har vi inte heller klarat av hela vägen. Men det har hänt väldigt mycket under de senaste åren. Det har liksom man har höjt arbetstakten. Så att både kommunala färdmedel, alltså spårväg och buss och trottoarkanter och sådär, har ju blivit mer tillgänglighetsanpassade. Och även teaterföreställningar och annat sånt här har ju blivit mer som är tillgänglighetsanpassade. Men det är inte framme hela vägen där vi borde ha varit. Så att vi är inte framme vid målet vi hade satt 2010. Har politiker blivit bättre för att hjälpa funktionshindrade? Jag tror att samhället har under de här senaste 20, 30, 40 åren ändrat sig överhuvudtaget, både vad gäller hur politiker ser på personer med funktionsnedsättning och hur samhället i stort ser på personer med funktionsnedsättning, att man ska vara mer gemensamt och man har samma rättigheter, eller särskilda behov ibland, men samma rättigheter. Och jag tror att politiken har blivit bättre på att se på funktionsnedsatta som vem som helst annars, så att säga. Man inte gör så stora åtskillnader, utan försöker hellre se då vad som behövs för att man ska kunna leva ett fullt liv, oavsett om man har enskilda hinder eller så. Det finns för höga krav ute på arbetsmarknaden. Skulle inte samma vara anpassningsbar arbetsplats för människor med funktionsnedsättning? Problemet är att arbetsmarknaden överhuvudtaget går snabbare och snabbare, och det är mer och mer krav för att jobba. Alltså för ett vanligt arbete är svårare och svårare att orka med. Jag tror många känner vare sig man har funktionsnedsättning eller inte funktionsnedsättning. Så det tycker vi är ett bekymmer. Vi skulle vilja se förkortad arbetstid. Och vi tror att det både skulle göra att fler orkar ett vanligt arbete och att det också delas på jobben då. Men sen när det gäller Samhall så är det ett tecken. Alltså att man då har en del personer som förut hade mer vanliga jobb som är med i Samhall. Och det är ett tecken på att den vanliga arbetsmarknaden är tuffare då. Vi skulle ju vilja se att Samhall inte blev så snävt, inte blev så avsmalnat som det har blivit. Utan det skulle finnas. Det är en bra väg in till arbetsmarknaden som borde vara bredare än varit senaste åren. Så att man har liksom sparat in och dratt åt där, och det tycker vi är felaktigt då. Det är ett statligt företag som vi skulle vilja gjort annat med än vad det är som det ser ut just nu. Ska man välja fritt sin daglig verksamhet och sin egen bostad inom LSS? Ja, om vi börjar med daglig verksamhet så är svaret absolut ja. I Göteborgs kommun försöker vi trycka på från politiskt håll, fast jag vet om att det inte alltid
är så enkelt, utan men att det är en tydlig signal att man ska kunna välja daglig verksamhet fritt. Sen så ska LSS-handläggarna givetvis vara med som ett stöd för att man någonstans kan se vad som kanske är bästa, eller det som man ser kanske bäst för att uppfylla behoven, men den enskilde har rätt att välja. Sen när det gäller boende så är det lite svårare, för att där finns det lite olika speciallösningar och så. Men man ska absolut vara med och kunna påverka mycket var man ska bo någonstans, och att om man ska bo tillsammans med några, att det känns rätt och så vidare. Men framförallt när det gäller daglig verksamhet så ska det vara ett helt fritt val. Vill Miljöpartiet att funktionshindrade ska få ett vanligt jobb? Ja, alltså de flesta, så många människor som möjligt som känner att de klarar ett vanligt jobb ska kunna få det. Och där kan man ju arbeta med lönebidrag och på olika sätt stöd, om inte det är så att man kan få full betalning och liksom klara att jobba fullt ut då. Så målsättningen är att man ska kunna göra, alltså de som har möjlighet att göra det ska kunna få chansen då. Sen så är det väl alltid så att det kommer att vara behovet av att ha andra lösningar, mer öppna och mer dagliga verksamheter eller liknande så där, som är också som erbjuds och som känns bra då så där. Men så många som möjligt ett vanligt eget jobb. Vad är det roligaste med ditt jobb som politiker? Ja, det är en jättebra fråga. Det roligaste är väl att, alltså, om man ger sig in i politiken så vill man vara med och bestämma. Man tycker man har idéer som man vill försöka få igenom. Och då, när man då ibland då får igenom en del förslag och känner att, ja, men nu blir det lite bättre, då är det roligast. Så finns det många tråkiga sidor, ja. men du frågar bara om de roliga, och det är det, när man känner att där satt den, vi fick igenom det, det har blivit bättre. Okay. Vad tycker du om avståndet mellan särskola och vanlig skola? Hur kan ni hjälpa dem som har mindre behov av särskola och kan komma in i arbetsmarknaden? Det är egentligen, dels så vill vi inte ha så att det ska vara sånt jättestort avstånd mellan särskola och vanlig skola, utan det ska kunna vara så att man kan gå i en vanlig skola och ha vissa stöd. Och för de som har väldigt särskilda behov så kanske man kan behöva gå i en mer klassisk särskola, men att det ska inte vara så skarpa gränser mellan det. Och när det gäller att komma in på arbetsmarknaden så tycker vi att det är viktigt att man både får vägledning, så man inte bara blir erbjuden daglig verksamhet, utan man får erbjuden andra aktörer när man ska börja söka sig ut från särskolan. Vi jobbar också med att ha traineeplatser inom kommunen, där vi försöker matcha så att personer som har funktionsnedsättningar kan få riktiga jobb inom kommunen. Vi ska försöka bredda det så att det också är ut mot andra företag och sådär. Och sen finns det också ett sätt som vi inte har arbetat med än så länge, som vi borde kunna göra mer. Det är att när vi köper tjänster av företag, vi köper till exempel städtjänster eller köper gatuskötsel och sådana saker, så kan man skriva in där och säga att ett visst antal procent som jobbar, ett visst andel som jobbar i företaget ska ha en funktionsnedsättning. Man kan lägga in det som ett krav, och det borde vi kunna göra mer med. Så att det är något som jag försöker driva på också nu då. Vill du berätta hur det kändes att jobba på särskola med människor med funktionsnedsättning då när du jobbat där? Det kändes fantastiskt roligt att jobba med de människorna jag lärde känna där. Några stycken jobbar ju här hos er också, som jag känner sedan tidigare. Och jag har jobbat även i daglig verksamhet och i boende med funktionsnedsatta också. Det känns väldigt meningsfullt, och man lär känna människor som är fantastiska, tycker jag, så att det har varit väldigt värdefullt. Det som för mig var en svårighet när jag jobbade på Slottsberggymnasiet Vux, det var att jag själv inte är specialpedagog egentligen, så att jag kände kanske att min lärarroll kunde jag kanske gjort bättre, tycker jag själv då. Men de mötena och så där var jättevärdefulla, så det har med mig hela livet, det är jobbet. Varför vill du bli politiker? Jag har alltid varit intresserad av samhällsfrågor, hur saker fungerar, och ibland kanske då stört mig på att saker inte fungerar så bra som jag tycker det borde göra. Nej. Och då är det liksom partipolitiken, i politiken är det där man kan vara med och bestämma om hur man förändrar de här sakerna, så att
det är något jag vill vara med och påverka. Och därför går man in okay. i politiken. Vad tycker du har fördomar mot funktionshindrade? Fördomar, vårt samhälle är fullt av fördomar kan man säga mellan olika människor. Det kan vara mellan personer som inte har funktionshinder och personer som har funktionshinder. Det kan vara mellan personer som är födda i ett annat land och personer som är födda i Sverige. Och så där. Och fördomarna är ett bekymmer oavsett vem de är emot. För att risken är att man, har, att man inte ser personen utan man ser bara ja, antingen en grupptillhörighet eller man har en uppfattning av att en person ska vara på ett visst sätt. Så att fördomar är oftast ett stort bekymmer när man ska få människor att ha en bild av vilka människorna egentligen är. Sitter jag och tror massa saker om hur du är som person utan att egentligen känna dig mm. så blir det ju en väldigt konstig bild utan då måste ju bara man istället lära känna varandra. Jo, det är så. Så, att, så fördomar är försvårare när man ska lära känna varandra människor på det. Hur jobbar ni för att förändra attityden som finns i samhället mot människor med funktionsnedsättning? Ja, på många sätt. Alltså vi försöker, i kommunen försöker vi dels påverka all vår personal. För Göteborg har ungefär 45 000 anställda. Och vi vet att när personalen möter personer med funktionsnedsättningar så har de fördomar och sånt också. Så vi jobbar på att personalen ska agera på ett schysst sätt och vara korrekt. Alltså. Och då finns det, vi har en grupp på Stadskansliet, en grupp med personer som är ute och besöker våra som jobbar i kommunen. Och försöker få dem att diskutera hur de bemöter människor, vad de säger och hur de säger saker och sådär. Så dels försöker vi påverka vår egen personal. Och sen så jobbar vi med skolorna framförallt. Så att skolan ska ta upp frågor om fördomar, om hur det är att ha ett funktionshinder, hur det är att ha olika försvårande omständigheter som det ibland kan vara då. Och få eleverna att lära sig på rätt sätt från början, för skolan är en viktig ingång då. Vi har ju tagit någonting som heter Synvändan i Göteborg, ett riktlinje där det är en handikappplan. Och i den finns det med många olika steg som man ska göra för att inkludera mer och så att alla är med. Tycker du att alla människor är lika värda? Ja, det tycker jag. Varje människa har samma lika värde. Och Göteborgs kommunservice har kommunfullmäktige slagit fast att FNs deklarationer om mänskliga rättigheter ska gälla. Och där står det också tydligt att alla människor har samma värde. Tack för att du ställde på intervjun. Tack så jättemycket själv för att jag fick komma hit. Ja, tack. Folk går i pension. Så att vi kan väl, från Miljöpartiets sida så har vi varit positiva till att man kan förändra pensionsåldern. Däremot så har vi inte varit positiva till det pensionssystemet vi har nu, för det slår lite olika då. Men det kan ju kännas som att det är lite en obalans i det där, att fler ska jobba längre samtidigt som inte alla har ett arbete. Men det har att göra med att vi tror framöver att det kommer att vara brist på arbetskraft. Och sen så måste vi nog på olika sätt jobba för att personer som har av olika skäl har längre ifrån arbetsmarknaden eller som behöver mer stöd ska kunna få det på vägen också. Mm, okay. Genom lönebidrag och genom andra